Jag följer trottoarens ytterkant. Och ungefär när jag kommer i höjd med en affischpelare som står i höjd med det som då heter Götabanken och nu heter Linders resebyrå, då hör jag vad som förmodligen är skott nummer två. Jag har bara uppfattat. Jag tror att jag har hittat den utpekade mördaren, Skandiamannen Stig Engström, på bild vid mordplatsen på mordnatten. På exakt den plats han själv beskriver i förhören. Med den enda skillnaden att han befinner sig där senare än vad han själv uppger. Bilden tillhör Bilder i Syd. Och jag hittade endast en bild på den här Skandiamannen liknande personen. Bland många bilder som fanns på den här bildremsan. Det som gör fotot extra intressant är dels att personen står exakt mellan reklampelaren och det upplysta skyltfönstret som Stig Engström själv uppger. Och dels klädseln. Personen har en rock som går ner till slutet av låren eller början av knäna, precis som på Stig Engström. Han har en gubbkeps på huvudet, precis som Stig Engström. Och han ser ut att hålla något, precis som Stig Engström gör på den här bilden till exempel. Jag var egentligen ute och sökte efter fler bilder på den här okända mannen som befann sig på mordplatsen och som vittnet Robrandt säger sig kan ha sett på Malmskillnadsgatan och som också liknar grannmannen som jag ännu inte har lyckats identifiera. Men när jag som sagt sökte efter fler bilder på honom så upptäckte jag någon liten filur här i bakgrunden. Och när jag zoomade in så tyckte jag allt att det liknar Stig Engström. Titta på kontrasten här mellan det som ser ut som en rock och sen byxorna där nere. Det verkar vara exakt den längd som Stig Engström har på sin rock. Dessutom liknar det andra fotot som många påstår kan vara Stig Engström. Och att han håller något i handen skulle kunna vara en handledsväska. Gubbkepsen såklart. Och att han faktiskt befinner sig på den plats som Skandiamannen själv uppger att han gjorde. Men Skandiamannen påstår ju att han kom precis efter skotten. Men förändrar det här någonting då? Att vi ser Stig Engström på mordplatsen en stund efter. Jag vet inte exakt när det är, men det lär ju vara åtminstone en 20 minuter, halvtimme efter mordet. Och då visste vi att han var inne på arbetsplatsen och snackade med sina kollegor. Så det är ju inte alls konstigt att vi ser Stig Engström här. Men ja, det betyder i alla fall att han exponerade sig vid mordplatsen efter att han då eventuellt ska ha mördat Palme. Stärker det honom som gärningsman eller talar det snarare för att han är ett vittne som kom mycket senare än vad han själv påstod? Jag ska försöka kontakta Bilder i Syd och få en starkare upplösning på den här bilden. Se om det nu är Stig Engström. Det kan ju vara någon annan också. Det var ju en vanlig klädsel vid den här tiden. Men visst är det likt och intressant också att kepsen, föremålet i handen, rocken och platsen som han står vid så överensstämmer så bra med både Stig Engströms utseende och hans egna uppgifter om var han befann sig. Jag gräver vidare. Tack för att du har tittat. Kommentera vad du tror. Är det Stig Engström eller tror du att det är någon annan person? På återseende.